Klar. Vad blev det? 1.32. Släpp nu, jag måste gå. Vi måste inte alls gå. Hej då. Tjena gubben. Bra. Tack för det. Hej. Jag sätter ett Mats titta på mig. Det är som att jag inte är värd någonting. Din tur. Du måste göra ditt vanliga tempo. Vår riktning i livet är att inte förändra oss själva. Skriker, ingen annan får prata, avbryter alla samtal. Alltså, jag är ju bara glad. Man kan vara glad på olika sätt. Så hamnar man här. Anna, stilla dig. Stilla dig. Det här livet, va? Ja. 1.36.